Ja, jag ska ta kongen som bäller bort här i Edarn. Kan vi inte spela dok, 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 dok? Metallica. Ja, vad heter det? Vaggvisa? Vad ska det bli? Vaggvisa från Furutestaren. Ligg nog stille, lita fök i klockan när man stanar. Röt nog med din jamtundunge ut på brist på andra. Snart ser du stor och kan krama grannens Marianne och då vill jag lovo. Och då släpp du sovo. Tämen all vaggvisan går en gång till då. Ligg nog stille lita föke klockan döm och stana. Tröt nog med din jamtundunge ut på brist på Anne. Snart så är du stor och kan ligga lågt med Marianne. Och då vill jag lovo, och då släpp du sovo. Vaggvise för vuxna. Varför stöpt?